Bueno, uktakta vanaga pagchinde, Anmago Javier Gil. Tu guión Alemán Alemán Vargas, Hernández, Escojoya, Escojoya, etna ring met komede, met kongana, met kondoy met stendede. Escojoya, Radio Comunitaria, Himbo! Alemán, Tolajkum, Sostanes, Öneskonnat, Önesknávuk, Östanőres, Östanávuk, Östanőres. Hurray! Men våget vattnet röjen, Sköna mokja med stömhart, med ungarna med spursta, unga människor jagar Skattens katt, hamnar nej för skatt från döjen, just och just bort, och nästan är sjukvård, och nästan är sjölösat. Escojoya, Hanna Ring, Escojoya, Hanna Ring, och samlas Escojoya, Radio Comunitaria Himbo, Bundemännen Syrjanet, Escojoya. Radio Italia, Himbo. Escojoya!